berättat mig, vad behöver man om man ska baka bröd? Mjöl. Vi måste ha en sak i gången så jag minns. Mjöl. Kanske lite smör också. Och lite smör. Vatten. Vatten eller mjölk. Det går säkert med båda. Och vatten. Socker. Socker behöver man lite. Ännu någon. Idag tänkte jag att vi sätter jäst. Har ni hört om jäst? Vad är det? Jag ska visa. Nu får man inte röra så mycket, men man kan snusa lite. Jag ska. Om du vill får du lite röra. Så nu ska vi sätta igång och baka. Och ni hade rena händer, för det måste man ha när man bakar. Vi ska gå det där allra först i köket och värma lite vatten. Ta det där dit. Det där är inte lite, det är mycket. Vi sätter inte alls jäst dit. Pizza. Inte alls jäst dit, men hit sätter vi. Så nu sätter vi jäst dit. Får du röra lite. Salt. Och sen det där jästen. Så att vi någon jäst hit då? Nej. Om du tittar på dem nu så ser du någon skillnad. Ja, den har blivit mycket tjockare än den. Så att vi har inte lägger av det där. Vad var det heter? Kommer du ihåg? Det var den jäst. Och den har inte stigit upp. Den har inte stigit upp. När man inte lägger jäst i den. Nej. Ja, det här är nästan som ett mikroskop. Det kallas en lupp. Ni får alla en varsin. Sån. Och sån. Man kan titta på allt möjligt, men idag tittar vi på jäst i den här degen. Nu ska vi vara noga sen så vi sätter dem här på ett ställe så vi vet vilka som var från det där lilla. Och så gör vi såna här små bröd. Det här har jäst och det där har inte jäst. Hur skulle du berätta hur det ser ut? Jag tar det där. Ganska som den här blandiga och inte så goda ord. Mm. Den där större för att vi sa jäst i dem och de är större. Ja, mm. De här inte, för vi sa inte jäst i dem. Så det är ganska bra att sätta jäst i, till exempel. Om man glömmer jästen så då blir det sådär som det är. Vad är de två kristikarna? Är det någon som vill smaka lite bitar? Ja! Smaka. Ja. Detta är den där. Det är ganska bra. Eller vad säger du? Det smakar ändå av jästen.